Oh, look, it's the famous rock star from No Working Generation, Jamie Leslie. Okay. Just a little. I'm trying to get by here. Selv fra mig, hun siger jo mange ind i fyldt, der sad og satte op mod sig. Så giver hun det samme til, hvis han havde. Walk of Fame. Så er vi gerne op. 6 og 0. Jag är blasé. Ett nytt ord som vi har optisk kontroll att det kallas likgiltig. Förstår du vad det är nu Jesper? Det är likgiltig. Tror du en kameraman svarar dig? Du är ju i bild nu. Du har ju precis fått Oscar. Ja, vad fan är det? Har de gjort Omas Oscar eller inte? Det är en stor fråga. Va? Oh, isn't the world famous No Working Generation in here? Oh no, no. Please take the camera out from here.